ingen som säger det. När du ska köpa en maskin för ett par miljoner från nästa. De bara, kolla vad man kan få. Hej, jättebra, köp den här. Och så sen inser man att det är jättemycket jobb att rengöra det här eländet. Och det är ungefär som Västerbottens ost som det är inbakat i. Jag tänker att försöka göra rent det här Västerbottens osten som är överallt. Alltså. Inte kul. Det finns en tvättmaskin som står här borta. Med lite sån här gegamoja. Runt omkring så inuti sig. Och det är från den här.